Följ med mig så ska jag visa dig någonting, sa hon. Och så gick vi bak på baksidan av hennes hus. Och där stod den vackraste sirenbusken som jag någonsin hade sett i all sin blomsterprakt. Vill du ha med dig en bukett hem? Frågade hon. Nej, men inte ska väl jag. Den står ju i sån fin blomning. Vi låter den vara. Nej, sa hon. Och så började hon att bryta blomma för blomma. Du förstår att till var och en som kommer hit så skickar jag alltid med en bukett hem. Det är ett sätt att få blomstren att blomstra än mer nästa år. Jag åkte glad hem i bilen med de vackra blommorna, men också med en nyfikenhet. Stämde det verkligen det den gamla damen hade sagt? Och det visade sig att det är precis det det gör. När man bryter av blommorna så ger man syrenbusken förutsättning att blomstra än rikare nästa år. Temat för söndagen, det är nådens gåvor. De där gåvorna som vi får ta emot, men gåvor som vi också får ge vidare. De där gåvorna som är helt fria, helt av nåd, det vill säga helt gratis. Petrus, han frågar idag Jesus, hur många gånger ska jag förlåta min medmänniska, min broder, om den gör orätt mot mig, om den inte är schysst mot mig? Är det hela 7 gånger? Och Petrus, han tycker att han tar i. För 7 gånger, det är det fullkomliga talet. Men Jesus, han svarar, nej, inte 7 gånger, utan 77 gånger. Det vill säga talet som är gränslöst. Så jag tänker mig att det får bli en predikan in i våra liv idag. Både Petrus fråga och Jesus svar, men också syrenbusken. Att allt av nåd som vi har fått får vi ge vidare. Det finns en plansch som jag har lagt på minnet där det finns några ord där det står så här. När jag skyfflar ut så skyfflar Gud in och Guds skyffel är större än min. Det är nåd. Vi ber tillsammans. Gud, vi ber att du leder oss in på nådens väg. I det kärleksfulla mötet med dig, med oss själva och varandra. Led oss bedjande fram och låt nådens väg komma oss till mötes.
Vi ber för barnen på skolgårdarna och nyöppnade skolkorridorer. För arbetsplatser och fikarum efter semestrar och ledigheter. Vi ber för rum som ekar av ensamhet och längtan. För sjukhussalar fyllda av frågor om varför. Vi ber om hälsa, glädje och välmående. Vi ber för springande ben och trötta ben. För tankar som måste hitta hem. För brödsmulor på köksbordet. För styrande dokument i politikens alla salar. Vi ber för enhet där kriget marscherat fram. För ledning där godheten gått vilse i ord och handling. Vi ber för vår vardagsro, harmoni och fred för alla människor. Låt nådens väg gå oss till mötes. Och vi tackar dig för allt gott som livet ger, men som vi inte alltid ser med tacksamhetens ögon. Det vi ständigt tar emot i självklarhet. Lär oss att ge det vidare till dem av oss som behöver det. Gud, vi ber dig att du leder oss in på nådens väg. Amen. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss ifrån det onda. Ditt är riket, din är makten och äran. I evighet. Amen. Och som en hälsning om ljus och kärlek så ta emot Herrens välsignelse. För Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.